Ja, det är inte ofta vi uppmärksammar unga debutanter här i Nyfiken på. Men Fabian Bjerle, när jag läste din debutdiktsamling Igår en sol, idag en lev, så blev jag så tagen så att jag bestämde mig för att åka hit och hälsa på dig. Och nu är vi här i den vackra salongen i din lilla landsgård utanför Bjuv. Jag skulle påstå att din diktsamling har slagit ner som en bomb i den litterära världen med sin friskhet. Det är väldigt skojigt att höra att han har gjort det. Du lantarbetade från början. Och det jordnära riktigt doftar i din diktning. Ja, det. Man kan känna plogfårorna här utanför. Ja, det är nog så. Jag brukar försöka få med verkligheten i det jag skriver så att jag får liksom loss. Skulle du vilja ge ett exempel på... Ja, jag kan ta en som jag tycker är ganska bra själv här. Det är Mitt skinn. Mitt skinn tycker jag är toppen. Så det räcker runt hela kroppen. Ända ifrån foten in under håret. Sitter lagom runt armen och lagom kring låret. Det skrynklar sig lite när jag skrattar. Eller grubblar och ingenting fattar. Det är tur att inte skinnet tar slut. Utan skinn ser man nog äckligt ut. Här är ju det naturnära. Ja. Alldeles in på knuten. Ja. Och livet, symboliserat av skinnet, omsluter oss som ett sköte. När du skriver så är det som om det blir en sorts kataklysm. Ja, det är nog alldeles riktigt. Det har jag känt det ofta också. Att det är klysma liksom när jag skriver till. Jag brukar ofta bygga mina dikter på sånt. Jag har en annan här annars. Det är tandköttet och gommen. Tandköttet och gommen trätte om vem som var bäst för munhålan. De skrek så att saliven skvätte och slog varann i huvudkålan. Tandköttet sa: det kan ju vem som helst fatta, att utan mig vågar inte munnen skratta. Då sa det gommen: du är en dummen, utan mig ramlar hjärnan ner i munnen. Den här närmast aforistiska formuleringskonsten som du använder idag tycker jag är så oerhört frisk och fräsch. Ja, man blir glad. Nästan löjeväckande glad. Ja. Det här tycker jag på något vis att du visar hur du vill slänga alla de litterära konventionerna åt sidan. Asså? Och gå en helt egen väg. Uh-huh. Allra finast tycker jag egentligen att du visar dig i den här. Den. Ja, den är inte. Traktorn och kamel. Traktorn och kamelflickan. Kamelflickan gned sig mot traktorhandens däck. Och sa det förföriskt vad det var stilig och käck. Din vevaxel, kardanknut och motorhuv. Din mullrande stämma är räggande ljud. Men traktorn han sucka och knöt sig i brygga. Vi måste fly, här är vi icke trygga. Vår kärlek är vacker och ren. Men jag har däck och du har ben. Sen är det ett annat allvarligt fel. Jag är allergisk, jag nyser av hål från kamel. Det är för smärligt man äntligen fått sig en tös. Sade traktorn, vände på däcket och nös.